En gång om året säger bilen själv till att den vill ha service och det gjorde den häromdagen. Så vi kör in i verkstaden. Bilen är redan varmkörd så oljan ska förhoppningsvis rinna ut lätt. De här monteras ju upp och ner så det går inte att fylla dem, utan jag bara oljar in ringarna på det. Så. En ny oljeplugg. Men det rinner lite fortfarande. Dags för tändstiften.
Perfekt. Det här är verktyget man behöver för att byta tändstift på en Volkswagen. Definitivt. Jämför med ett nytt så ser spetsen väldigt nedsliten ut. Det ser likadant ut. De ser precis likadana ut. Möjligtvis att det här är lite sotigare. Men de ser slitna ut. Stiften jag sätter i. Jag drar inte den här speciellt hårt. Det här är inga gängor man vill dra paj. Då har man problem. Så jag tar det väldigt försiktigt och håller långt in på skaftet. Och sitter inte hårt heller. Det är väldigt lätt att få loss. Och det sista såg likadant ut. Det är ju ett bra tecken. Fyra lika slitna stift. I med det sista.
Det här är en Tiguan 2010 års modell som har gått mellan 17 och 18 000 mil. Och jag har bara haft den mindre än ett år. Serviceboken på de här är digitala och jag vet att den är fullservad fram tills jag köpte den, men jag lämnar inte in på service utan jag fixar de här grejerna själv har jag tänkt. Det är en så pass gammal bil och det finns inga motorgarantier kvar. Då fyller vi på olja. Jag har valt en 5W40 olja. Det ska egentligen vara en tunnare olja, 5W30 i den här bilen. Men de här är byggda med för att gå på tunn olja för att möta alla miljökrav som är och bli bränslesnåla. Och det gör att de drar lite olja också när det är så tunn olja i dem. Otäta cylindrar. Men därför väljer jag en lite tjockare olja nu. Motorgarantin har ändå gått ut på den här bilen. Så jag tänker att jag gör som jag tycker passar mig bäst. Den drar inte mer olja än vad som är normalt i instruktionsboken. Men jag väljer ändå att gå upp en tjocklek. Rätt eller fel, det kan ni kommentera i kommentarerna. Och när ni ändå är där så passa på att prenumerera. Så häller vi 4 liter olja här. Så. Helt perfekt. Luftfilter byter vi också. Gamla skitiga, ut med den. Ge mig ett nytt. Det såg inte exakt likadant ut. Oj. Jag hade någon filt på sig. Det täpper nog bara till. Det här blir fler hästkrafter. I med det här istället. Perfekt, då är det bytt. QPS-filtret sitter på passagerarsidan nere vid fötterna och det är väldigt lätt att byta. Man flyttar bara på lite plast. Plast. Oj. Ja, det här var ett skitigt filter. Det var dags att byta. Det är fullt. Oj. Ja, vi byter. Det nya filtret är ett filter med aktivt kol i. Jag vet inte vad det gamla var, men smutsigt var det i alla fall. Så ser det nya ut. Så ser det gamla ut. Ja, jag vet inte. Vi kastar det där. Så att
Då var det bytt. Så, det var bilens servo klar. Då hittar vi på något annat roligt att göra istället.